Pojkar, flickor, damer och herrar. Igår kom jag hem från Öland. Vi var på Sigges. Rätt sliten, bakis, not so in i helvete. Men Skoda måste ihop. Två grejer på Skodan som vi inte är nöjda med. Ni ser här att det är lite beige-aktig. Jag vet inte, det är jättedåligt ljud. Ni ser till exempel lite där. Det är inte lika mycket i verkligheten som där på kameran. Lite tunt där. Och lite tunt där. Men annars är vi rätt nöjda med lacken. Tanken idag. Vi ska byta fjädrar. Sätta ihop det sista. Till exempel listen här. Listen här. Listen här då. På insidan. Vi ska möblera om rally sexan. Så sätter den på taket här istället. Precis där. Sen kommer det tre extra ut till fronten. Nya nummerplåtar om jag inte sa det precis. Fälgarna. De rosa ska jag på här nu. Så ska jag av de här däcken. På. Med de däcken. På de rosa. Breddade. På här. Vi ska kapa lite fjädrar med. Så han blir lite låg och god. Nisses jävla skrothög. Jag håller på fullt. Yes, it's very much now. Match. Mycket att göra. Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow. Feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit. And the coffee ain't hit. Yeah, damn, ain't that great. Oj, vad svårt det var. Och fram fjädrarna. Ta bort. Hä? Ta bort det då. För helvete. Hur fan satt den då? Hä? Hur satt den då? Itryckt. Så jag tog bara kofoten och bände den. Ne? Momo har kommit. Han ska åka hem och kapa en gungställning. Ma. Sen ska han komma ut och hjälpa till eller va? Så. Fått på listorna. Ordentligt där. Nu ska vi tona framrutorna. Fjädrarna fick jag dit. Nummerplåten har jag fått dit. Fjädrarna fram. Sen skifta däcken. Tona framrutorna. Sätta både. Det är det som ska göras idag i alla fall. Så. Tonad. Vi ska kränga däcken om lite stund med. Sen jävlar ska ni säga. Vad gött det kommer bli. Tamamski. Hej igen. Jag höll på med skodan igår. Vi skulle släppa fjärrbenen fram. Vi fick däcken krängda i alla fall igår. Det här blir smutt. Började riva fjärrbenen igår på skodan fram. Den bulten där. Ni ser den här. Gick av. På båda två. Och de vägrade släppa. Det sitter bara genomgående bult så. Körde med lufthammare, försökte knacka allt möjligt. Så har jag suttit och borrat ut dem. Stenhårda. Men en sida är färdig. Det är bara åt muttern. På med fälgen. Så ska den lova. Vi kommer köra 740-940 fjädrar. Fram. Vi kommer köra bakfjädrar. Från 740-940. Fram på skodan. Vi måste kapa fjädrarna mer fram. Penis. Men helvete vad smutt han blev bak till. Det är helt stört. Ser ni hur jävla gött detta blev eller? Fläska gött. Nu, kort paus. En Red Bull. Och en cig. Sen kapa lite fram. Se om mamma har vaknat. Klockan är ändå 1:30 nu. Yeah.
ett varv. Hade du kunnat ta lite tid egentligen. Men jag tror fan att det kan bli rätt bra. Man ser rak ut bilen i alla fall. Det värsta som finns det är för mycket frontterräng eller för mycket bak. Är bilen rak så syns inte att det är så mycket wheel gap. Vi kapar en... ett varv på andra sidan med. Sen jävlar. Vi måste limma den blixt för glaset släppte från hållaren. Sen på med nummerplåt och lite sånt här. Men jag måste åka till Gnosjö, förstår ni? Med skodan. Nu. Jag ska hämta en sak. Jag tänkte ni får hänga med på det med. Så blir det nog skitbra. Satana. Det går. Nej men fan, vi har så att vi åker till... till Gnosjö. I. Och hämtar... Nej, det sa jag aldrig. Vi hämtar grejer. Så, fint, hej. Han är helt underbar, köra biljäveln. Titta, oj, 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 oj. Motorcykel Yamaha-hatt. Ja, lite tajt kanske. Och nu undrar ni vad vi ska ha detta till. Det är kopp. Vi kommer hämta en eller två till. Och vad kan vi ha det till? Bra fråga. Ses hemma. Så, var vi hemma? Ja. Det har läckt lite olja här under. Ja, det är nog syns. Men... det gick ju gött. Ja, gum. Gum. Och nu spelar ni in va? Ja. Vi bara testa så. Hejsan! Läget? Ja, rally 5, rally 6 menar jag. Bullen börjar tveka på att vi ska ha den på taket. Alltså vi ska ha den här över hela. Den sitter jävligt götta. Men nu när bullen har åkt iväg så tittar jag lite hur jag ska fästa den då här. Jag ska fästa den på det här jävla sättet. Men då kommer, oavsett hur jag planerar så kommer den här vara i vägen.
Och jag orkar inte flytta och hålla på den. Man hade ju lika gärna kunnat sätta dem här nere. Så man bara vänder på pinnen upp och ner, vad fan man ska säga. Så man sätter den i fäste där nere och upp istället. Då är det nog inga problem att sätta upp den rallyfemman. Rallysexan. Men ja, det är inte så jävla avancerat. Bullen har gjort något snabbfäste här. Som håller som helvete. Den här ska spänna lite för jag har fått göra om den lite. För den lossnar i fästet här inne. Eller den trillade åt sidan här när den kapat. Fy fan, hör ni detta ljudet? Vänta. Satan vad det irriterar mig i alla fall. Fy fan. Nu ska vi se här. New ones. That's class. Men där sitter ju för fan. That's class ju. Sen en liten puts extra här, sen så fy fan. Jag har fått bullen och vi bytte ju borden innan, det kanske jag inte sa riktigt, men det blev ju, på håll blev den ju bra. Men på nära så är det lite smått skavank här, men det var ju någon jävla svårt in i helvete få på den i alla fall. Med det sagt så tänkte jag avsluta den här videon. Jag ska börja slipa lite till på 240 grejerna. Dörrarna har inte kommit någonstans på dem. Men nu är rallysexan på. Och bilen är fit for fight. Det enda vi ska göra är att bulla för att göra. Och koppla in dem här på nytt. Dra nya kablar kanske. Ja. Vi har ju hela kabeln här och allting som vi hade från början kvar inne. För vi klippte ju bara och slängde in det. Vi avslutar den här videon. Bullen är iväg och käka så jag avslutar den själv nu. Så ska jag fortsätta lite med 245an och sen så ska jag börja montera den. Det enda jag behöver göra nu det är att slipa ner dörrarna. Jag har inte kommit någonstans på det. Slipa ner dörrarna. Eller ja. Och sen slipa till lite te på. Lite ställen på de här jävla skärmarna. Sen så ska jag lacka. Här inne till. Jag tänker jag sa förra videon att jag skulle bara. Att jag skulle täcka över de här grejerna. Och den mittendelen. Men jag skiter fan i det. Det kommer nog inte se så dumt ut. Jag har ju lagt lite här. Och samtidigt så vad fan gör det om det är lite vitt på dem också. Med tanke på att. Man tittar ju inte där under ändå. Det är bara jag som vet att det blir så. Vi avslutar den här videon. Like och följ. Gilla, kommentera, dela. Men vi säger alla så. Nej, nu är ni skitiga. Varför säger ni fan aldrig det? Aj.